Till en början så blev jag faktiskt ganska så instängd i mig själv. För att det har varit ju en väldigt förlust för mig. Jag har varit av med halva mitt liv. Innan så fick jag ta semester om jag skulle åka någonstans. Det var alltid att man fick skynda på saker. För man var tvungen att gå tillbaka till jobbet. Ja, det är egentligen att man ska klara sig själv. Det gör ju inte jag. Så jag har accepterat det, att jag klarar mig inte själv. Ja, vi ska åka till Mörrum och fiska havsöring. Det räcker med att jag kan göra några kast bara. Sen är det skitsamma. I och med att jag har fått personlig assistans så... Ja, då törs jag ge mig på saker. Och det här har gjort att jag känner att jag har fått bitar av mitt liv tillbaka. Idag ger jag Benjamin den tiden han behöver. Vi gör det han vill på hans villkor. Han får det liv han vill ha. Har vi lust att åka någonstans så ser vi till att hitta en lösning så att Benjamin kan följa med och att det går att genomföra. Skillnaden för mig är inte så mycket, för att han har ju hjälpt mig lika mycket i alla fall. Det var mest för honom att han fick ett erkännande och fick betalt för det. Stödet som jag har från min chef i Örebro kommun, det finns inget bättre. Kör det ihop sig, blir det problem så vet jag att han finns där. Han ser till att lösa det jag själv inte kan lösa. Bättre människor som håller på med bättre saker, det har jag svårt att se. Ärligt taget brukar jag kunna glömma bort av de alla kakor om jag tycker är jobbigt, brukar jag kunna glömma bort. Jag brukar inte komma ihåg alla de olika kakor jag gör.